Nu har vi kommit fram till den andra hedersdoktorsföreläsningen. Och jag tror att det är några som är ny i publiken, så jag presenterar mig. Jag heter Katrin Norberg och precis som Roland sa inledningsvis så är jag dekan för den filosofiska fakulteten. Och filosofisk fakultet, det vill säga alla våra lärare och forskare inom det ämnesområdet som inryms inom den fakulteten. Vi har i år enats om en hedersdoktor och det är Jan Lexell. Och jag har den stora äran att introducera dig idag. Jan Lexell är professor i rehabiliteringsmedicin vid Lunds universitet och är medicinskt ansvarig för rehabilitering av personer med neurologiska sjukdomar vid Skånes universitetssjukhus där du också är överläkare. Han har kontakter med Luleå, uppvuxen i Luleå, och har under många år haft ett nära samarbete med Luleå tekniska universitet, i synnerhet då med hälsovetenskap. Och du var en av drivkrafterna när hälsovetenskap eller flyttades från Boden, först uppbyggande av hälsovetenskap, först då i Boden och senare i Luleå. Och det är vi mycket glada och tacksamma över. Och det här samarbetet har genererat i en rad olika projekt, samarbetsprojekt och också ett 50-tal doktorsavhandlingar som är enormt viktigt för vårt universitet. Förutom forskning då främst inom rehabiliteringsområdet så har du även engagerat dig som forskare och läkare inom parasporten. Och jag tittade mig lite grann omkring och se vad du var för en person. Och då såg jag också att du är inte bara forskare och lärare utan du har ett förfluten som idrottsman. Och han har varit juniorlandsman i bordtennis. Och med en femte plats på junior-EM. Och det tyckte jag var imponerande, förutom allt annat som du har gjort. Och att du gillar att röra på dig och att det även handlar om rörelse i din forskning. Det tror jag att vi får höra i din föreläsning. Som då kommer att handla om en människa i rörelse, en rörelse i tiden. Välkommen hit och berätta lite mer. Så. Under de två senaste veckorna så har jag varit här uppe och arbetat med utbildning av blivande läkare på Sunderby sjukhus. Det är ju en regionaliserad läkarutbildning numera och man har ett tiotal studenter varje termin. Och i lägenheten i Luleå som vi nu har så har det gett mig en hel del tillfälle att reflektera och fundera lite grann över varför hamnar man där man hamnar egentligen? Hur mycket är egentligen tillfälligheter, slump? Och hur mycket är sådant som man faktiskt någonstans i bakhuvudet har en plan för att man ska välja och göra? Och vad som sen kommer att bli den bana man väljer i livet? Jag vill börja med att tacka Luleå tekniska universitet. Det är visserligen inte mitt alma mater, men jag har varit här så pass mycket och har mina rötter här i Luleå, så att för mig känns det nästan som att komma tillbaka. Och det här är väl det närmaste man kan komma att bli profet i sitt eget land, var det någon som sa. Det är en stor ära att få bli utnämnd till hedersdoktor, och i min ålder så behövs det ganska mycket för att man ska känna en viss liten hjärtklappning. Och gör man det, då ska man bli lite bekymrad med den bakgrund jag har. Och fundera över om det är någonting annat man behöver egentligen göra. Men när Katrin Norberg ringde upp mig så var det ungefär som att man frystes i det ögonblicket. Och jag faktiskt insåg vilken otrolig utmärkelse det här är. Och när jag sen läste också motiveringen till det hela så blev det nästan lite rörd också. För att den dagen när jag började här uppe, som jag kommer tillbaka till min presentation, egentligen går det långt, långt tillbaks.
Men när jag började faktiskt på universitetet för snart 20 år sedan så fanns ju inte en tanke i världen på varför man gör det här, utan det är tillfälligheter, lite grann en slump, och sen väljer man någonstans, och i mitt fall väldigt mycket utifrån lika mycket mage, hjärta som hjärna. Just det här att få möjlighet att fundera, stanna upp och tänka till lite grann, varför är man där man är någonstans, och vad är det som har format en i den person man har blivit, och de val man gör i livet, yrkesvalen. Och börjar man lista det där så hamnar man ju någonstans i en ska säga, ganska spretig och brokig så att säga, sammanställning av ett antal olika saker. Men någonstans så finns det nog ändå väldigt mycket i det man gör en röd tråd. Det finns någonstans saker som kommer tillbaka hela tiden och som på något sätt bidrar till att man är där man är och som formar en. Inför den här presentationen, och det var lite som vi hörde den förra gången, när man ska tänka till om en titel, och det skulle vi då faktiskt komma fram till redan för över en månad sedan utan att veta vad man skulle prata om. Så blev det just en människa i rörelsen, rörelse i tiden. Titeln var också den jag hade på den introduktionskurs som jag höll i på dåvarande vårdhögskolan i mitten på 80-talet. Det är alltså 30 år sedan, som var introduktionen till då blivande sjukgymnaster och arbetsterapeuter, och som kommer handla om just människokroppen. Och när jag tittar tillbaka så blir det osökt så att det är två saker som har lett fram till att jag är där jag är idag. Och det ena är faktiskt min uppväxt här i Luleå. En norrbottning flyttar nog aldrig från sina hemtrakter. Man utlokaliseras lite grann, men man har kvar sina rötter väldigt mycket i sin hembygd. Och det här har jag funderat mycket över, och det är många andra med mig där jag ser det, att man formas väldigt mycket just här uppe. Och jag då som är uppväxt här och har egentligen aldrig flyttat, med någon fråga var jag bor någonstans. Ja, det är lika mycket Norrbotten, Luleå som det är Skåne. Och den här rörelsen som är i tiden, man kan flytta runt väldigt mycket, men man kommer alltid tillbaka till sina rötter, och de är nog väldigt starka för en norrbottning. Den andra är just rörelsen i sig, att vara igång, hålla igång. Där idrotten blev för min del någonting som kom att forma mig väldigt, väldigt tidigt i min uppväxt. På bilderna ni ser här är tagna då bland annat ifrån, någon känner igen säkerligen, Luleå där uppe. Björkliden som är skidparadiset framför allt. Det där är faktiskt ifrån Kobdaris där man redan har dragit igång. Och det här är uppe i Padjelanta där vi fjällvandrar. Det finns också lite, naturligtvis i allt det här, också ganska intressanta anekdoter. En del av dem kommer jag komma tillbaka till. Men det som faktiskt gjorde att jag hamnade och som gör att jag står här idag, det är händelsen för en bra bit över 40 år sedan. Och det var dåvarande Luleå tekniska högskola. I början på 70-talet när jag höll på med bordtennis började mycket tack vare engagerade ledare som såg till att vi kom in och fick börja, utan att jag egentligen hade någon särskilt större talang eller på annat sätt särskilt lovande. Så flyttade det upp en person då från Skåne som var Luleåbo från början och nyligen disputerad, blev lektor i oorganisk kemi här vid det som då hette Luleå tekniska högskola. Vi fann varandra väldigt tidigt, han var ju lite äldre än jag då naturligtvis, men det blev min träningskompis, min dubbelpartner, min reservpappa och inspiratör. Vi kom att tillbringa ganska mycket tid tillsammans. Och det här är ett litet tidningsutklipp då ifrån Norrländskan 1973. Det var en sån här liten kolumn man hade då på lördagen. Och den som är lite skarpare kan notera det att den här är skriven av en viss prioelev. Där text och foto då skulle, där jag stod för text och foto. Det här kommer jag tillbaka till väldigt mycket, för det här, den tillfälligheten gjorde ju då att jag kom att ändra lite grann i min sätt att spela, min spelstil. Och under de resorna vi hade så kom vi också att diskutera väldigt mycket det här med forskning och vetenskap. Och han som då disputerad vid Lunds tekniska högskola kom ju att också bli det som öppnade ögonen för mig när det gällde att
träda in på den akademiska banan. Det fanns inga sådana traditioner i min familj eller så. Va? Men det gjorde mig, gjorde att jag då valde väldigt tidigt. Idrotten kom också sen att spela en väldigt stor roll i det som jag valde när det gällde forskningsområde. Och väldigt mycket av fortsättningen. Bordtennis då på 70-talet för de av er som kanske kommer ihåg det, det var mycket, mycket större än vad någonsin basketen var. För basketen introducerades då i mitten på 70-talet. Det blev ju en jättestor grej här i Luleå och då exploderade fullkomligt. Hockeyn låg i sin linda, det var inte särskilt mycket att höja till skyarna. Men bordtennisen, det gick inte en vecka utan att det stod och skrevs någonting om det. Man kan ju förstå det med tanke på att vi har mörkt och snö och annat året runt. Men det gjorde då att vi hade en fantastisk så att säga, stöd på olika sätt runt omkring just bordtennisen. Det här är då från 1974. Man gjorde så här att man hade olika ledare fick ranka personerna och det landade då i att Roger Sundqvist som sedan några år är pensionär men en av världens bästa veteraner. Han har fortfarande spelar fortfarande. Hamnade som etta i den här rankingen då på vilka som var och jag kom två. Det här skrev man då som 21-19 i avgörande. Det ledde fram så sen till en kort men väldigt intensiv period då jag också blev landslagsman. Och jag brukar ibland beskriva mig som att jag hade en kort period jag var lovande, en ultrakort period jag var före detta lovande och jag har en extremt lång period som före detta. Det här är så som ni ser det 40 år tillbaka i tiden. Men fortfarande så finns det där med. Det finns personer som faktiskt kommer ihåg en del av det där även om de är relativt gamla. Och tittar man på de här bilderna så inser man att det har runnit en del vatten under Bergnäsbron under de här åren. Idrotten blev sen också introduktionsbiljetten för min del till forskningen. Men jag började läsa medicin 1979 för jag insåg ganska snabbt att idrotten var ingenting som egentligen gick att slå sig fram och leva på. Det är fortfarande så idag att bordtennis är inte någonting man direkt kan överleva på om man inte heter Jo Wallner eller motsvarande. Redan under andra terminen på läkarprogrammet så kom jag i kontakt med en forskargrupp som då presenterade nya rön runt omkring träningsverkens patofysiologi, vad orsakar träningsverk för någonting. Och jag då som idrottsintresserad tyckte, wow, möjligheten att få komma in i forskningen. Så jag gick in, knackade på dörren till den här gruppen. Den som var forskargruppsledare visade sig vara en bodensare som hade landat nere i Umeå och som också då var väldigt duktig basketcoach. Jag sa, jag skulle vilja börja forska. Han tittade på mig och så frågade han, har du idrottat? Jag sa, och så berättade det. 2 minuter sedan sa han, varsågod, då kan du börja nästa vecka. Det ledde sen fram då till en avhandling som på sitt sätt var ganska inspirerad och spännande. Där vi tittade på, jag tittade på muskelsammansättningen, sammansättningen av muskelfiber i vår skelettmuskulatur. Vilket då för 30 år sedan var relativt nytt. Och det ledde fram till den här artikeln. Och det här var också någonting som fanns i bakhuvudet att jag kanske inte blev doktor primärt för att arbeta med sjuka människor utan egentligen jobba med friska människor. Och tittar man genom livet sen och den yrkeskarriär jag har så jobbar jag faktiskt med friska människor idag. Det är människor som har drabbats av en skada eller sjukdom men som ska tillbaka till livet. De har en funktionsnedsättning. De är alltså inte sjuka utan de är friska men har lite andra förutsättningar för att kunna leva ett rikt liv. Det blev min senare karriär. Det här var skrivet av Rune Andersson. Rune Andersson var den som blev min mentor på Norrbottenskuriren. Och som lärde mig hur man skriver bra tidningsartiklar. En stor stilist och fantastisk journalist som var den som också skrev väldigt mycket om bordtennis. Ytterligare en sån här anekdoter var ju då att på den tiden så när Tekniska högskolan byggdes upp så var en av de företrädarna för det var Rune Andersson. Han var också tingsintresserad så en annan boll har vi slagit tillsammans också. Så det är mycket som konvergerar tillbaka till idrotten bordtennisen. Det som kom då blir det som jag kommer att jobba med inom forskningen framförallt. Det handlar då om åldrande och muskler. Och det här är, mellan de här två båda bilderna som är magnetkamerabilder så skiljer det faktiskt 50 år. Och man kan se de förändringar som sker i muskeln.
och som jag kunde beskriva tillsammans med andra då i min grupp. Då trodde man precis som en del annat att ja, vi föds med en specifik uppsättning celler och annat i vår kropp och sen lever vi med det och sen pang bom så tar det slut ändå. Men så riktigt så var det inte. Och det här ledde då fram till teorier om vad som händer egentligen i vår skelettmuskulatur under det att vi åldras. Och den här bilden som faktiskt är uppåt en 30 år gammal kommer då utifrån det här att åldrandeprocessen är lite grann som en rutschbana. Och förde man då över det där till mycket av de resultat som kom fram i forskningen så kunde man illustrera på det här viset. Det är inte bara själva muskelfunktionen i sig utan det här är ju kopplat väldigt mycket till vad vi kan göra i vardagen som sen också har blivit mycket av det som jag kommer att jobba med. Men då, och det här är nu slutet på 80-talet, när man läste textböcker så stod det väldigt lite om det här med att träna när man var äldre, ut och gå lite promenader och så. Men det var till och med så att man i vissa böcker sa nej men styrketräna det kan man inte göra. Och jag tänkte ju då att när tappar man i muskelstyrka och blir svagare så borde det vara tämligen naturligt att man då också skulle ägna sig åt fysisk aktivitet och träning. På den tiden, det här är slutet på 80-talet, så jobbade jag som lärare på dåvarande vårdhögskolan uppe i Boden. Och vi gjorde ett studentprojekt på 5 stycken äldre damer. De här var lite drygt 70 år. Och som fick sitta och lyfta vikter under 5 veckor. Och de ökade ju då den vikt de tränade med från några få kilo till det dubbla. Det är alltså en 100% förbättring. Det här är mitt uppslag på Aftonbladet 1988. Det här var en jättegrej på den tiden. Att styrketräna och då titeln på det som var presentationen på dåvarande läkarstämman var bodybuilding för gamla tanter, ett bra sätt att träna upp muskelstyrkan. Aktuellt jagade mig, det var tidningar och det här blev sen också en väldigt stor grej. Idag är det sannolikt ingen som skulle höja på ögonbrynen om det kommer in lite äldre personer på ett gym. Tvärtom, det är fullständigt naturligt idag. Så den människan i rörelse och den rörelse som har blivit i tiden har avspeglats. Det är 30 år mellan dagens bild man får när man kliver in på ett gym och den här. Då gjorde man inte sånt där. Då ägnade man sig inte åt styrketräning när man var. Det här var Vera som var hattmodist, 81 år gammal. Idag vet vi det att det är fullständigt naturligt att hålla igång på olika sätt. Jag utbildade mig till neurolog och kom att jobba med personer med bland annat då muskelsjukdomar. Men insåg någonstans att jag kan ju inte hjälpa de här bara genom att diagnostisera dem. Och än en gång så kom tillfälligheter att spela in där jag då fick kontakt med personer nere i södra Sverige och valde att flytta då från Umeå ner till Skåne för nu 22 år sedan och påbörja ytterligare en specialistutbildning i rehabiliteringsmedicin som sen kom också då att bli basen för mycket av det jag har jobbat. Och det här är ju då en del av det som jag ser under min vardag. Men inte bara då att diagnostisera utan även att kunna se möjligheterna för personer och hjälpa dem. I samma veva så började också diskussionen, jag var kvar och jobbar en del här uppe då, tankar om kopplingen till Luleå tekniska universitet. Och än en gång, tillfälligheterna gjorde att jag landade här precis när då varande vårdhögskolan i Boden kom att gå upp i Luleå tekniska universitet och bli institutionen för hälsovetenskap. Dåvarande prefekten på institutionen, Karin Axelsson, kom ungefär samtidigt med mig. Och det var ungefär vi två som började då i den vevan. Och det här är då en period i mitt liv mellan 2000 och 2010 när jag var kopplad hit till Luleå tekniska universitet på 20%. Fick vara handledare då för doktorander. Det här är Gunilla Isakssons avhandling. Gunilla är idag prefekt på institutionen. Det här är Lars Jakobsson som är neuropsykolog här uppe i Norrbotten. Det här kommer att handla om människor med funktionsnedsättning, i det här fallet kvinnor med ryggmärgsskada. Här gjorde vi en stor kartläggning. Hur går det för människor som har slagit i huvudet och fått en traumatisk hjärnskada? Hur går det för dem på lång sikt? Det här var en av de mest produktiva åren i mitt liv. Och det är ofta så att det är mellan 40 och 50 som man har det.
Det gav mig också möjlighet att fördjupa mig och bredda mig i min forskning, och det här är då ett arbete som jag är väldigt nöjd med, som tillsammans med Ia Larsson Lund, som också då är professor i arbetsterapi här vid Institutionen för hälsovetenskap, där vi kunde visa någonting som har format mig ytterligare då när jag går vidare i mitt arbete, nämligen vad är det som gör att vi kan komma tillbaka. Där vi visade då just det här fallet med personer som en gång i tiden har haft polio, att när man kommer igenom en rehabiliteringsprocess och en bra tid senare då kan få kontroll över sitt liv, utveckla nya vanor, acceptera att leva med det här, förändra sin självbild och framförallt se framtiden an med tillförsikt, då har man också lyckats i rehabiliteringen. Det här är en bild som jag använder mig av i all undervisning när jag pratar om vad rehabilitering är. För det här är kärnan i det vi håller på med. Det här är slutet på runt 2008 ungefär som vi genomför den här studien med djupintervjuer av personer. Jag hade lämnat idrotten och kopplingen till idrottsmedicin och så. Och än en gång, tillfälligheterna i livet gör att jag landar i parasporten. Jag fick tillfälle då att komma in i den delen som egentligen handlar om idrott och idrottsmedicin för personer med funktionsnedsättning. Så en möjlighet att kunna kombinera allt det här tidigare från min uppväxt, allt det jag har gjort inom forskningen och också då min kliniska verksamhet. Att integrera idrotten i rehabiliteringen är inget nytt. Det här är Sir Ludwig Guttmann, som tysk jude som flydde från Tyskland i mitten på 40-talet, kom till England och startade då modern ryggmärgsskaderehabilitering. På ett väldigt tidigt stadium så förde han in just idrotten och sa då att genom by restoring activity in mind and body, by instilling self-respect, self-discipline, a competitive spirit and comradeship, sport develops mental attitudes that are essential for social reintegration. Det här var egentligen det jag tänkte mig långt tillbaka i tiden när jag började med idrott och sen gick över till medicin, att tänk att få jobba med det här på olika sätt. Idag vet vi att fysisk aktivitet är kolossalt viktigt för personer. Det här är Läkarförbundets folkhälsopolitiska program där man väldigt tydligt tog ställning för fysisk aktivitet som den, som man sa, den bästa medicinen. Och det här lett mig fram då till arbete med bland annat ryggmärgsskador, där vi har jobbat internationellt med att ta fram riktlinjer för hur man ska träna. Det här kommer precis nu att komma ut i en ny version, och det intressanta här är ju då att vi nu tar nästa steg. Vi vet att det är bra, men hur ska vi då så att säga kunna få personer att också ta till sig det här, och hur ska vi kunna föra in det på olika sätt i sjukvården, i samhället. I samband med att vi hade ett möte för några veckor sedan, så var vi i Loughborough på Loughborough University, som är ett av Englands främsta när det gäller kopplingen till fysisk aktivitet. Där har många av de stora idrottsmännen också fått sin skolning och sin utbildning. I forskningen som jag håller på med så har vi tittat bland annat mycket på det här med vad betyder idrotten. Och där vi kan se det att engagera personer med funktionsnedsättning i organiserad idrott adderar till detta med att vara fysiskt aktiv. Här får vi ytterligare en dimension. Vi får också den sociala och miljön, alltså kontexten som vi säger, som har betydelse. Och det här leder till högre självkänsla, ökad kamratskap, bättre självförtroende, högre livskvalitet, förbättrad radialförmåga. Alltså man får vinster med att också få in personer i idrotten på den nivå som man då har förutsättningar. Ja, det här är en bild då från den satsning som man nu har gjort i England sedan några år tillbaks. Man fick ett överskott ifrån spelen i London 2012 från både OS och Paralympics. Så man nu har plöjt ner i jättestora satsningar runt om i England i vad som kallas för National Center for Sports and Exercise Medicine. Och just i Loughborough så jobbar man då på någonting som heter Peter Harrison Center for Physical Activity and Disability. Som ju får en person som mig att liksom fullständigt tappa hakan och
se enorma möjligheter. Här har man alltså plöjt ner resurser och så på så vis skapat någonting runt omkring universitetet som har gjort att man också då har kommit att bli världsledande inom det här området. Och jag tror någonstans att det är så här att idrott är en väldigt viktig del i vårt samhälle. Idrott skapar mediekontakter. Idrott, och det i sin tur gör att det intresserar sponsorer. Och som ni vet, sponsorer ger resurser och ger resurser skapar möjligheter. Så universitet som väljer att också ha en profil där idrotten finns med har möjligheter att också kunna profilera sig och synas och höras mer ute i samhället. Och jag har haft tankar när jag började om här vid institutionen för hälsovetenskap som vi pratat en del annat om just det här med hur vi kan på olika sätt kanske få in det här och göra det till någonting inom, som ett möjligt litet profilområde inom institutionen för hälsovetenskap. Att faktiskt lyfta in lite grann utav idrotten, men då titta på idrotten utifrån perspektivet av idrott för personer med funktionsnedsättning. Jag ska avrunda med en liten YouTube-klipp. Yes, I can, suddenly, yes, I can. Gee, I'm afraid to go on has turned into, yes, I can. Take a look, what do you see? 133 pounds of confidence, me. Got the feeling I can do anything, yes, I can. Something that sings in my blood is telling me, yes, I can. Today I can go all the way, yes, I can. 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 Hey, yes, I can. No, you can't. Yes, I can! Are you ready? I can climb Everest. Yes, I can. I can fight here all night and never rest. Yes, I can. I was just born today. I can go all the way. Yes, tack. Så, tack så väldigt mycket för en jätteinspirerande föreläsning och presentation. Jag är helt övertygad om att det finns frågor. Birgitta. Gå lite närmare mikrofonen. Så. Där får du mycket.
Och jätteroligt att höra och en jättehärlig avslutning på din föreläsning. Och roligt också att se det här hur du hela tiden kommer tillbaka till, till sporten och till Luleå Tekniska Universitet i hur din utveckling har varit. Jag tänker om du själv går igenom de här, din process och tänker vad har varit det du har blivit mest förvånad över genom ditt liv? För ibland har man de här sakerna att man är så säker på att någonting är på ett visst sätt och plötsligt så inser man att det är på något annat sätt. Har du någon sån här, och vi hade aldrig kunnat förvänta mig det här? En bra intressant fråga. Jag är nog snarare förvånad över att det har blivit ungefär som jag någonstans tänkte mig. Hur trots alla möjligheter till utflykter, alltså avvikelser ifrån det, så finns det någonstans den här röda tråden då, där man kommer tillbaka till det. Tittar jag tillbaka vad jag skrev för 30-40 år sedan så är det liksom där jag är idag då. Och det är väl det som jag egentligen är förvånad över och på något sätt att man ändå har, man gör de här valen. Och vad som då gör att man utifrån alla tillfälligheter och möjligheter ändå behåller på något sätt liksom det här. Och där idrotten och Norrbotten liksom finns kvar. Det är väl det som förvånar mig. Sen förvånas man ju faktiskt också över det här att när man minst av allt anar det så kommer det poppa upp möjligheter. Bara man är öppen för dem och på något sätt har en kanske en plan för var man är på väg någonstans. Och är man i rörelse så kommer den här rörelsen i tiden på något sätt att alltid skapa möjligheter. Så det är väl det som de här två delarna, att bara faktiskt se att ja, det finns alltid en tanke med det man gör, även om man inte förstår det. Va? Och tillfälligheterna som dyker upp och som då gör att saker och ting faller på plats. En fråga där längre bak. Thank you very much for inspiring talk. And I'm as a chemist, professor in chemistry, I'm interested about the problem of the doping in particularly in this Paralympics, because there are many people who are using medication and other things, so there will be like traces of chemicals left, and how this is regulated now. If you could comment on it. There is a very strict regulation about what you are allowed to take in terms of medication, and that is very strictly controlled by WADA, the World Anti-Doping Organization. If you are an athlete with a disability and you require a specific medication, you're allowed to have a what's called a therapeutic use exemption. So you're allowed to compete even if you have a medication. So, and I'm on the anti-doping committee and the TUE committee, both in Sweden and internationally. And we see people with, for example, if you're in insulin, you're allowed to compete even if you have, but you have to have allowed to do that. So you apply for a TUE. The same with a number of other medication. There are, however, people who abuse the system, and we've seen that last night, for example, they expelled a number of Russians again, and Russians will also be expelled from the Paralympic Games because you abuse the system. So within the controlled environment we live, you're allowed to compete, and generally there is no problem whatsoever as long as you follow the rules. If you try to bend the rules, which some people do, then we're in a bit of a trouble. But there's a control organization that regulates all this. So I'm confident we have a both safe and sound sports, in particular when it comes to the Paralympic Games. Maria. Hej, jag undrar hur, när jag ser de här YouTube-videon så tänker jag på mycket av den här som de gör är beroende av den tekniska utvecklingen. Och då undrar jag lite hur du som läkare då, från den medicinska sidan samarbetar för att inte skapa såna här flaskhalsar i utvecklingen. Och det är också väldigt intressant. Ja, där finns det idag behovet av att samverka med andra utanför det medicinska området. Och här är det också möjlighet faktiskt att komma vidare när det gäller till exempel samverkan inom ett universitet som LTU. Östersund har lyckats relativt väl med det och på andra håll i världen. Men här gäller det att hitta de här gränsöverskridande samarbetena där tillfälligheten i sig då kan göra att vi kommer vidare.
Rörelsen är ju sådan att vi strävar emot att göra människor mer och mer oberoende, så att utan att vi ens behöver tänka på det så är det andra som tänker i samma banor. Det gäller bara på något sätt att få ihop det här, och där tänker man ju sig då någon slags paraplyorganisation där man kan hitta det här. Tar man så litet område som kanske ett universitet, så är det ju centrumbildningar och program och så vidare. Va? Och där finns det möjligheter idag. Va? Och det var det jag lite grann ville komma tillbaka till, att bygger man in idrotten som en del i en profil av ett universitet, så skapar det i förlängningen möjligheter genom de resurser det i sin tur ger upphov till. Ja, jag har också en liten fundering. Som forskare vill man ju alltid att det man gör ska göra skillnad och att det ska nå ut till de som behöver forskningsresultaten. Då tänker jag liksom så här på inom geriatriken och så här i Sunderby sjukhus. Är det så att dina forskningsresultat har gjort en skillnad? Att man, när man har äldre människor som kommer dit och innan man skriver ut dem, pratar man om behovet av rörelse och styrketräning? Känner du att det har skett en skillnad? Det är också en bra fråga. Egentligen är jag kanske inte rätt person att svara på det, eftersom jag då inte jobbar heltid. Men jag tror någonstans att kombinationen av den moderna forskningen och att vi hela tiden rör oss mot det och ligger i frontlinjen gör att vi bygger in den här typen tankar, möjligheter och exponera dem för det. Nyligen i år så kom det ut det som heter FYSS, som då är fysisk aktivitet i sjukdomsbehandling och prevention, som är en jättestor svensk fantastisk sammanställning av all den här kunskapen. Det vi nu jobbar med är ju då fysisk aktivitet för personer med ryggmärgsskador, och där ligger en kolossalt viktig del i att just jobba med implementeringen. Det är ju faktiskt ett forskningsfält i sig där vi behöver ta vara på kunskap från andra områden. Hur gör vi det på bästa sätt? Och det är den här gränsöverskridande delen och befruktningen mellan olika delarna som jag tycker är intressant. Och att då även vara inne i sjukvården där man kan ta med sig kunskapen från andra områden in i det här. Vi är bättre på det, men det finns fortfarande väldigt mycket kvar att göra. Och det som är intressant är att vi också behöver ha en väldigt tydlig samverkan med samhället. För det är inte sjukvården som kan klara det här, utan vi måste också skapa, överbrygga de hinder och barriärer som idag finns utifrån samhälle och organisation och så. För det mesta av det som gör att personer inte är fysiskt aktiva, det ligger utanför egentligen vår kontroll och faller tillbaka på till exempel en kommun då, där man faktiskt också då finns sådana här rankinglistor över vilken kommun är bäst när det gäller idrott för personer med funktionsnedsättning. Luleå kommer långt där, men finns mer kvar att göra då. Där ser man också en tydlig samverkan mellan akademi och samhälle som jag tror är väldigt viktig. Ja. Tusen tack. Du ska också få en applåd, en liten present.